Punkt 3. Carl Wilhelm Karlbergs grav. Han föddes 1746 i Göteborg och dog också här 1814. Karlberg var stadsarkitekt, stadsingenjör och fortifikationsofficer. Carl Wilhelm Karlberg kopierade i stort sett sin egen pappas karriär. Bengt Wilhelm hette han och han hade arbetat främst som stadsarkitekt, stadsingenjör och fortifikationsofficer. Fortifikationsofficer är ett militär titel där det handlar framförallt om i det här fallet att bygga och förstärka Sveriges olika fästningar. Men i första hand så lärde pappa Bengt Wilhelm, Carl Wilhelm, att bli en arkitekt och stadsingenjör. Och redan som 29-åring blev Carl Wilhelm Göteborgs första stadsarkitekt. Här finns ju väldigt många kända byggnader i och runt om Göteborg som han har ritat. Absolut, Carl Wilhelm var med och ritade och skapade byggnader som Gunnebo slott, Partille slott, Mariakyrkan som förr hette Fattighuskyrkan som ligger vid Fattighusån, men även Stampens kyrkogård till exempel. Men den mest kända byggnaden som ändå Carl Wilhelm var med och skapade, det är den nuvarande domkyrkan, och det är kanske det han är mest känd för. Den ritades och skapades efter att den förra domkyrkan hade brunnit ner i den stora stadsbranden i Göteborg. Den kyrkan hade i sin tur då Carl Wilhelms egen pappa ritat. Så far och son byggde var sin domkyrka? Ja, en liten lustighet i sammanhanget ändå. Efter en lång resa ut i Europa tillsammans med en vän så kom han hem med många kunskaper och många nya idéer. Framförallt var det väl två olika nyheter han förde med sig. Det var att hur kan man hugga i sten på ett bättre sätt? Och hur kan vi förvara färskvatten i stora reservoarer på ett bättre sätt? Så han var med att bygga en stor vattenreservoar vid Kungsbrosplatsen till exempel.